Vi ska titta på en fysikalisk tillämpning av växelström. Och då har jag valt en elektromagnetisk svängningskrets. Även kallad en LC-krets. Eftersom vi har både L och C här. Vi har ju en spole och en kondensator som sitter ihop. Och vi tänker oss att vi har från början en kondensator som är fullt uppladdad. Och det spelar ingen roll vilken sida som är plus och minus egentligen. Men vi kan sätta ut någon sida som är plus och någon som är minus. Så här har vi en kondensator. Den är fullt uppladdad. Vad kommer då hända när vi kopplar in den här i kretsen? Jo, den kommer ju att leverera lite spänning till själva spolen. Och spolen är ju lite trög. Kommer ha induktans. L här. Och det kommer induceras en spänning av ström åt andra hållet, så det kommer svänga fram och tillbaka här. Och den spänningen av strömmen laddar givetvis upp kondensatorn. Och har man inget motstånd här i ledningarna, så kommer den svänga i evighet. Men vi vet ju att det finns motstånd. Särskilt i spolen finns det en hel del motstånd, eftersom det är en lång metall. Lång metalltråd. Men vi ska ta och titta på lite på det här. Och jag tänker mig att vi kan titta på spänningen. För vi kan börja med spänningen över spolen. Så vet vi att spänningen över den här spolen, den kan vi beskriva som minus L gånger derivatan av strömmen. Och ni kommer ihåg att när det var växelström så skrev jag det med litet i. Det är därför vi har ett litet i, inte ett stort i. Det som jag kommer titta på är givetvis idag laddningen. Eftersom laddningen är en väldigt central del när det gäller kondensatorn. Så vi skriver om den här. Vi vet att strömmen, det är ju bara en ström av laddningar. Så det där är ju derivatan av en derivata. Och då får vi en andra derivata av laddningen. Så vi får en andra derivata av laddningen med avseende på tiden. Vanligtvis brukar vi skriva det som L gånger Q bis. Eller två stycken prickar över. Gör vi samma sak och tittar på spänningen över kondensatorn. Så har vi ju vår gamla hedliga formel att vi tar laddningen och delar med kapacitansen. Och här ser vi att vi redan har laddningen. Så vi behöver inte göra något mer. Om vi sen tittar på spänningen mellan två punkter. Så ser vi att det spelar ingen roll om vi går över. Det vill säga via spolen. Eller om vi går under via kondensatorn. Utan spänningen, det vill säga potentialskillnaden, ska ju vara lika stor. Så de här bör ju vara lika stora. Så vi kan skriva att L gånger kubis ska vara Q delat på C. Vill man så kan man givetvis dela ner L och man kan flytta runt och ha sig. Men detta är en andra ordningens differentialekvation. Och vi behöver inte kunna lösa sådana. Men jag kan plocka fram lösningen. Eftersom vi ska derivera den två gånger och det ska bli samma, bara fast med ett minustecken, så är det givetvis en sinusfunktion eller en kosinusfunktion. Och då väljer jag att vi har en sinusfunktion. Och så då har vi någon laddning som vi hade från början. Och så blir det en sinusfunktion. Och så har vi tiden delat på roten ur. Oj, jag tänkte skriva dem i annan ordning. L gånger C hade jag tänkt skriva. Så, det här som syns här är själva vinkelfrekvensen. Och den är väl den som är en central del i den här. Så vinkelfrekvensen är ju 1 delat på roten ur LC. Och om man nu inte gillar vinkelfrekvensen kan vi givetvis skriva om det som vanlig frekvens. Genom att bara dela med ett varv. Det är 2 pi. Och då får vi lite längre uttryck. Men det blir någonting som vi är mer vana vid. En vanlig frekvens i hertz.
Så här har vi istället en vanlig frekvens. Och vad används då en svängningskrets till? Jo, till exempel för att jag ska kunna ta in radioprogram. Sitter den lite sån här och då kan jag ändra kondensatorn så att den har olika kapacitans. Och vet jag då L för min spole så kan jag ställa in C för kondensatorn så att jag får en viss frekvens. Så att jag till exempel kan lyssna på Nile City om jag nu tycker att det är ett bra program.